Ja, här kommer en presentation av mitt första intryck av ett ukrainsk-tillverkat tält. Som är mindre än ett mjölkpaket när det är nedpackat, men när man väl reser det så blir det riktigt rymligt. Går faktiskt att få plats med 2 personer i det. Även om det blir lite för trångt då. Och det blir ett första intryck då, för jag har bara testat tältet i en 7-8 dygn då, över sovir. Sorry ass DJ. Beställer du hem tältet så är det just tältduken du får och stormlinor och komplett. Men du måste simsila det och lägga till egna tältpinnar. Och det går att köra med 8 eller 9, det finns lite olika pitchset då. Och så behöver du även en vandringsstav. Som går att justera i alla fall mellan 130-135. Så min uppsättning den hamnar på drygt kilot då. Och det går ju att få ner om man vill, om man bara skaffar lättare grejer och tillbehör. Jag har startat ett samarbete med Packkraft Sverige. Och att han frågade om jag ville ha ett samarbete med honom var att han tyckte jag var väldigt ärlig i mina tältrecensioner. Jag måste stå för det jag gör. Så det blir väldigt ärlig recension. Så kommer det alltid vara då. Jag har ju valt ett tält som jag själv är väldigt nyfiken på då. Alltså märket är Lightway. Och tillverkaren det är en ukrainsk tillverkare då. Så det är lite spännande. Och det är enkelväggigt. Och problemet då är ju att du får in mygg och grejer. Kondens kan du få. Fördelen då, det är ju väldigt enkelt. Du har ju bara en väv. Så det blir ju litet packat då och väger väldigt lite. Jag ska själv iväg nu i augusti på en alpin klättertur. Någon vecka kanske, inne i Sarek antagligen då. Ja, kommer vi göra några berg där och då vill jag ha ett väldigt lätt tält då. Och så enkelvägg, men med en myggnät då. Kompletterat med myggnät. Så jag kommer inte få in myggorna. Trots att det är enkelväggigt då. Stavtält. Man reser det med en vandringsstav. Och duken är gjord i sillpoller då. Silikonbehandlad polyester. Ej silikonbehandlade. Polyester och nylon brukar ju vara de lägre tältsegmenten då. Så det här är ju silikonbehandlat då. Och polyester, om man jämför det mot nylon. Nylon är starkare. Men bryts ner fortare av solljus än vad polyester är. Sillpoller som det kallas. Och nylon suger åt sig vatten mera. Duken sträcker sig. Om du pitchar tältet så kommer duken kunna sträcka sig under natten. Om det regnar, kanske ändå, bara få upp ner luften lite grann. Får gå och eftersträcka. Och det kommer bli mindre problem med det här. Duken är svagare istället. Allt är det något. Nej, men andra sidan, den där nylonduken blir mättad om den, eftersom den tar åt sig fukt på ett helt annat sätt. Så kommer ju det försvagar ju duken. Så då kanske sillpollen går om då. Och är en starkare duk när det händer. Och så slits sillpollen håller längre. Han var så snäll, skicka med en footprint. Lite dekaler, footprint i Tyvek. Den kommer jag nog inte använda. Så det var ju kanske onödigt att skicka den, men jag anser att köper man ett lättviktstält som jag köper för att det ska vara så lätt som möjligt, då vill jag inte köpa till delar utöver och addera vikt och utrymme då. Och visst, jag har gått hål i dukar och så, men jag tar hellre det. Får man laga det sen då. Här är det. Större än så här var det inte.
Jag lyckades inget vidare med pitchen. Där är det öppet då. Det är den enda sidan som är öppen. Och får ventilation då. Annars går duken ner till backen som där. Klockan 3:30 på natten nu. Det är mysigt med. Och där mig ligger är det ju myggnät. Så här blir det ju som dubbelvärd liksom. Och såklart sort då. Och kollar man på det här. Ja. Också helt torrt. Där har vi lite. Men när man kommer ner här och även här uppe så är det helt torrt faktiskt. Det är ändå liksom regna ute och jag har varit 2 i tältet. Där ser vi. Alltså också väldigt lite. Man ser ju lite på filmen. Det är ju som, inte droppar utan det är mera så små fläckar som antyder att det är lite fuktigt. Morgon bitti kommer det nog vara det lilla som går att hitta nu då. Kommer ju nog vara helt borta antar jag. På grund av att solen tittar upp om den gör det. God morgon mig. God morgon, har du sovit gott? Ser så ut. Det har jag gjort i alla fall. Klockan är 10. Och om man tittar nu på väven då så är det helt kondensfritt. Absolut inget alls. Sovsäcken kommer emot. Men jag har en bit kvar. Jag har ju legat längre ner än vad jag behöver. Det lutar lite i tältet. Däremot absiden. Jag fick fråga i en Facebookgrupp att jag skulle göra lite långkok där i. Men man ser ju att det är skorna och lite till då. Så det är väldigt trång absid. Och vandringspinnen lutar ju mycket utåt. Det är ju det som gör att absiden blir väldigt trång. Och utrymmet blir istället här inne då. Så jag har ju valt att ta packningen här inne då. Och jag har allting här. Så väldigt rymligt. Så jag och mig får ju utan problem plats här. Det skulle kunna ligga en person till här. Om inte du var med mig. Men det skulle vara väldigt trångt. Och väljer man då att ligga helt själv här så har man ju massor med utrymme här bredvid då, för packning. Men är packningen då blöt så det rinner om man. Då vill man ju inte ta in den hit. Då blir det mindre absidutrymme. Det gör ju då att det blir tajtare liksom. Det är svårt. Får ju lägga ryggan typ mot innerväggen. Eller kanske stöd mot staven. Jag vet inte. Jag ska trixa lite och prova lite. Och en tanke jag har är också att jag bara fäller ihop staven lite. Flyttar in staven så den blir mer upprätt.
om jag leker med tanken att jag inte har woven med mig och vill ha större absid. Så det ska jag testa sen om det går att göra så. Jag har bara att vinkla in vandringsstaven. Jag ska försöka filma lutningen nu, det är ju en väldig lutning. Och sen är jag fortfarande svårt att pitcha tältet. Jag vill upp det högre över marken så jag får ännu mera luftflöde där. I natt klockan 3, jag filmade lite, så fick jag som kondensfläckar på ytterduken då, på insidan där. Inte droppar, men när jag drog fingrarna så kunde jag känna fukten. Och då kan ju sovsäcken såklart fånga upp det. Jag ska mixa med uppställningen. Jag tycker inte det var så lätt att resa det. Det kräver lite övning. Och få en mycket snyggare pitch. Så bättre än så här kan det absolut bli. Bara få in snitsen så. Det visade sig vara väldigt enkelt att ändra utrymmena. Och bara släppa staven. Skjuta in där, golvet följer med. Och så spänna den igen. Vips. Så har man ju mycket mindre innertält men större absida. Men innertältet räcker ju till en person. Det är inga problem alls. Det är en grym fördel som löser ett stort problem med tältet. Nu står staven helt rakt upp då. Absiden mycket större. Nu kan man ju gå ut och in i tältet utan att det riskerar att regna rätt in i innertältet. Och jag kan sitta i det här i mitten. Men ja, sitta på rumpan. Jag kan inte tänka mig att jag kan sitta på knä. Alltså det är ju precis, då får jag ju huvudet i mitten här. Så tältet är lågt. Det kommer vara ganska bökigt så här. Byta om och så. Mig däremot, då är det inget problem att sitta här eller. Så det är lite tight så. Vill man ha rejält med huvudutrymme, då är inte det här rätt tält. Men köper man det här så kan det nog funka riktigt bra. Känns det som i alla fall. Ska vi testa det mer då? Pressa gränserna på det för att se vad det går för. Men hittills så, ja, det är tummen upp. Trots bristerna. Här lyckades jag klä på mig här på morgonkvisten. Fick klä på mig lite. Sitta när jag satte på mig skjortan och så. Funkar ju. Om man har huvudet i mitten. Och risken blir ju större att man kommer åt tältsidorna. I och med att det inte är så mycket huvudutrymme. Den lider ju av det här som alla tält med en mittstång gör. Det är ju att det sluttar. Det blir snabbt trängre och trängre. Ju längre ut det kommer då. Så det är ju ett stort golvutrymme. Väldigt stort. Men liten höjd då. Och det här är en Seek Outside Silverton 2300. Det är en ryggsäck på 38 liter. Det här är också genom Packraft Sverige. Samarbetar jag med dem. Så den här ska jag testa i Sarek i augusti. Tanken är att jag ska kunna packa allting. Annars brukar jag ha 2 ryggar med mig. Men den här går att komprimera så mycket så jag kommer kunna klättra med den här. Jag kommer åt innehålla här ifrån också, från sidan. Men mer om den här i en senare video. Är ni nyfikna på den så prenumerera gärna. Det här är Seek Outsides nyaste ryggsäck då. Så det ska bli sjukt spännande. Jag tycker det är ganska svårt att lära sig pitcha det här tältet bra. Men lyckas man så blir det stor skillnad. Mycket bättre utrymme inne. Och så blir det bättre ventilation också. Saturday.
Och det finns ju inga perfekta tält. Men jag tycker att fördelarna hos det här tältet väger upp ganska mycket mot nackdelarna. Så jag är nöjd. 1,75 lång då och ja, klarar mig väldigt bra i det här tältet. Till och med vovven. Ja, det är en lärare som startade den här internetbutiken då, Packraft Sverige. Och i början som en hobby. Men nu är det hans jobb då. Det är svårt att slå sig fram bland alla stora butiker liksom. Så han får ju nischa sig lite då. Och det har han gjort tycker jag verkligen. För det här tältet tycker jag inte går att hitta någon annanstans. Det här är ju, ja det är lite eget liksom. Kanske därför det är så tilltalande för mig. Jag tycker det är väldigt spännande. Så är det lite badkar här också. Nej, det blir hårdtest i Sarek i augusti. Och så lite mellantester på mindre turer innan. Men är ni nyfikna på det här så klicka gärna prenumerera och följ. Så kommer det dyka upp fler om just det här tältet. Mycket annat också på kanalen.